framme så har de dessutom Thiago Silva som är vass på huvudet och som var framme och hade ett riktigt bra läge i slutet av halvleken för att utöka till 2-0 i honom. Han spelade sig och gjorde en press. Och sen så blev det inte så mycket av det sen vidare. Men just hur man spelar sig ur. Ja, det är snabbt, ja. 2006 när Sverige var på VM-plats i Tyskland så uppstod ju den här för att det var enormt borta för jag. Du måste titta, va? Domen röst. Nej.